Okej, okay, C. Vi borde gå ner mot F lite. Fast de borde komma mot C, känns det som, eller? Ja, vi behöver väl möta dem. Svårt att veta. Ja, de plockar C. Plockar de C? Yes. På flaggan. Jag fick en där. Oj, shit. Vad var det som dödade er? Dödade inte. De är uppe på taket. Tak. Försöker gå runt, eller? Det är folk som har dött bakom oss här också. Ja, jag tror de är döda. Enemy hit. MVP-bilen. Fick två här. Ja, tre. Tredje tog mig. Koreansk långfilm. Du är sjuk i huvudet. Bra som bäst, va? Jag har sköt någon på C här nu. Oh, fuck them. Är de på C, alltså? Ja, de är på C. Ja. We are losing objective Charlie. Det var någon här inne. Precis vid huset jag är. Jag är med dig. Och jag har jättelite liv. Han kan ha gått ut där för den dörren på. Din väska flippar ur lite. Där är han. Snyggt. Det är en till rakt fram med den. Där hade du C4. Bomba atıyorum, çabuk olun. We have lost. Var ska en HP? De har folk på flaggan på C. Fan, han fick mig. Han har 21 HP kvar på andra sidan. Ja, var det Omic? I Omic? Ja. Oh yeah! Åh, det sist Kansas Keon. Med ett helt gäng här. Oh damn! De var jättemånga där. De står på rad också allihopa. Nej, det var wirebomb. Ah, fan, flygplan. Oh, folk här. Vart är japanska nu? Är du nöjd? Ah, skit. Ja, de kommer med en bil bakom mig här. Och det är en flamethrower på. Ja, det är han som står på den. Ja, okej. Okay. Oj, där ligger min kropp och brinner. Jag ska köra häst. Du kan inte köra häst. Jag ska köra en häst. Är du med då? Jag ska köra en häst. Man måste säga att det är otroligt laggfritt. Jag har en datormus som måste vara bra. Alltså, laggfritt, ja. Ja, det flyter på. Det är ju riktigt bra, faktiskt. Victory! Oh!